hej och välkommen till uppstigningskalendern del 20. Idag så tänkte jag prata om vaken versus dubbelvaken. Och det är ju ganska intressant faktiskt. Var kom det uttrycket ifrån? Hur kan man vara dubbelvaken? Är inte det lite skumt? Jo, det är det. Men det finns faktiskt en mening eller en betydelse i det uttrycket också. Och när vi börjar den här processen med den uppvaknande processen, uppvakningsprocessen som sker samtidigt med vår uppstigning i vår höjning av våra frekvenser av såväl planeten som individen, så är det ju så att vi lär oss en massa olika saker. Vi lär oss saker på nytt och vi ser på vår omgivning och på oss själva på ett nytt sätt med nya perspektiv, och vi inser att det har inte varit kanske specifikt bara på ett sätt, utan det finns väldigt många fler perspektiv att tillgå, oavsett om det är på individnivå eller kollektiv nivå eller vilken nivå man nu väljer, så finns det väldigt mycket att hämta och mycket, mycket att lära. Och anledningen till varför det finns två stycken uttryck här då, så att okej, man är vaken och sen så är man dubbelvaken. Och jag skulle väl vilja poängtera från start att alltså, det finns inte någon specifik definition på vad vaken är för någonting heller. Därför att vi utvecklas hela tiden. Så att det här är en process. Så att jag skulle snarare vilja säga att det är en uppvakningsprocess. Och sen så är det så att vissa tar sig till då den nivån som vi då på något sätt hänvisar till att man är vaken då. Och sen så finns det då en dubbelvakenhet i det här. Och vad är då begreppet att vara vaken? Det är ju att förstå den globala korruptionen. Det är att se igenom de illusioner som vi har levt under. Det är att förstå att det har finnas bakomliggande intressen och agender. Och inte bara så där senaste decennierna, utan det är alltså, vi snackar, det är lång tid tillbaka som det har pågått. Och det är en ganska tuff grej att ta sig an när man väl lär sig om det. Och då är det kanske någon ställer sig frågan här då, ja men hur vet jag att jag är vaken då? Eller liksom, hur vet jag att jag har nått den gränsen eller ta till mig den typen av information att jag har nått den gränsen? Och då skulle jag säga att om du behöver ställa den frågan, då är den en indikation på att du har inte gjort det klivet ännu. Därför att när man tar del av den här informationen som helt någonstans, alltså flippar ens verklighetsbild, det går inte att icke se eller göra osett så att säga, utan det blir ett väldigt uppvaknande. Och det är därför som vi kallar det för det stora uppvaknandet. Det är för att det är helt enkelt, vi går till nästa nivå av medvetande expansion, av förståelse av hur vår verklighet har sett ut egentligen. Så att det är en ganska bra indikation. Behöver man ställa frågan, är jag det eller inte, då har du inte gjort det språnget riktigt ännu. Men du är på god väg med tanke på att du är här på kanalen och är nyfiken på det. Sen så är det då en annan aspekt, och det är ju då när man säger okej, vad är dubbelvaken då? Och då får vi ju in den andliga aspekten. Den andliga biten som vi i Sverige inte är särskilt bekanta med. Och jag tror också att det är en av anledningarna till varför uppvaknandet i Sverige har gått så pass långsamt som det har gjort hittills. Nu är vi i mitten på december här 2021 när jag spelar in den här videon. Och det kan mycket väl vara så att när du tittar på den här videon några månader senare att det har gått snabbt framåt. Det hoppas vi. Men det vet vi inte riktigt ännu.
Men jag tror att det är en av anledningarna till varför vi har sackat efter här resten av världen. För i större delen av världen så går det faktiskt väldigt snabbt just nu. Och det är stora demonstrationer på gatorna och de har vaknat upp på ett väldigt mer kraftfullt sätt än vad vi har gjort här i Sverige. Och jag tror att det beror på helt enkelt att vi har blivit så avkopplade från vår andlighet till det stora alltet, till vår tillit och till, vad ska man säga, till tron på att det finns faktiskt någonting större än bara vår fysiska form, så att säga. En mycket större intelligens än vad vi har förmåga att förstå. Och i det här uppvaknandet då, när man blir dubbelvaken, jag gillar inte de här sakerna, men jag tyckte ändå att jag skulle klargöra dem. Men det andliga uppvaknandet innebär ju olika typer av perspektiv också. Och ett är då naturligtvis att vakna upp till att oj, det finns en större intelligens, oj, det finns någonting mer, någonting större än vad jag har kunnat komma i kontakt med på min livsväg hittills. Och oj, jag har helt andra förmågor än vad jag har varit i kontakt med tidigare också. Det är också en stor del av den här processen, att vakna upp till sin egen kraft och vakna upp till sina till förståelsen av vem man är och varför vi är här. Och den biten är ju jättestor inom den andliga biten då i det här. Och sen finns det ytterligare ett perspektiv där jag är. Det finns säkert många fler, men där jag är just nu i alla fall, och hur jag ser på de här olika begreppen, så är det att den här korruptionsbiten som man då kan vakna till, och sen så den här dubbelvakenheten när man förstår då hur den här fysiska verkligheten hör ihop med det andliga, och hur det andliga egentligen är mer verkligt än det som utspelar sig i vår fysiska värld. Den är väldigt, väldigt intressant när man kommer till den punkten där, för det blir, den andliga delen blir så verklig. Och helt plötsligt så förstår man att det är det som är den riktiga verkligheten. Det vi ser framför oss i vår fysiska värld är en manifestation av det som vi har använt oss av ur vårt andliga perspektiv, eller vår andliga varelse, eller hur man nu skulle kunna säga. Och de här samspelar med varandra hela tiden, och det har aldrig varit någon separation mellan andligheten, det spirituella och vår verklighet. De hör verkligen ihop, och det blir väldigt tydligt på den här vägen. Och det är jättespännande, men det kan också vara lite jobbigt i början när man börjar titta på det, om man inte har kanske den här haft intresset för och kanske förstår. Om man kanske inte har en kontakt med sin egen andlighet, så kan vi säga, så kan det bli ganska överväldigande, så att säga, när man kommer dit och så. Men det är en del av processen, och vi tar oss alla igenom den på olika sätt. Och den är nödvändig, och det är fantastiskt också att få kunna se de här sambanden när man når någon form av dubbelvakenhet, om vi nu ska kalla det. Så helt plötsligt så, apropå det här med varför som jag ställde i förra videon, varför-frågorna. Så helt plötsligt så är det väldigt mycket av de där varför som får ett svar. För att man ser varför saker och ting har utspelats på det sättet som de har. Det är väldigt fascinerande. Så att jag hoppas att det här gav lite mer klarhet. Alltså vaken, då klassas man som att man förstår den här globala korruptionen och agendorna bakom som har pågått, som vi inte har haft någon kunskap om tidigare. Dubbelvaken handlar om att man båda ser igenom den illusionen och vaknar upp till sin
ja, till sin andlighet eller kan se sambanden från det andliga perspektivet och förstå att andligheten är det spirituella eller kvantfysiska är minst lika verkligt, om inte mer verkligt, än det som vi tidigare har associerat som vår fysiska verklighet. Så att, jo då, big stuff happening kan man säga. Och jag hoppas att du mår bra, oavsett var du är någonstans på din resa just nu, och att det här gav lite klarhet. Du får jättegärna dela med dig om var du är någonstans och ja, hur du har tagit dig dit och andra tankar på vägen som du vill dela med dig av till antingen mig eller till tittarna. Tack för idag. Vi ses imorgon igen. Ha det bra. Hej då!